In and out! Hyvä veto!
kai se sanomaan, että tää on ollut vielä taas. Aikomaan siitä. Oi. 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 Hyvä Vesku! Vesa! Hyvä meidän puoli! Hyvä Tampere! Tampere is best! Ahmed fick lite ont i benet här, så att det här går säkert till Finland i alla fall. Vesa Vähäniemi! Samtidigt tar vi 5 minuters paus på er och titta på Dickens utrustning, köp någonting. Så väntar vi in den sista matchen. Man såg direkt att han sparkade hårt. Ja, det är fel, bra tryck på fel. Aj, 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 det är roligt. Det är inte farligt, det är inte några timmar. Det går ner för straffen då. Stackars jävlar.